Det är först när man går så här, så man, även jag får, man får att, ja, jag vet hur svårt det var att sälja en pall i början. I England 99 sålde vi alltså en pall på hela året. Det är ganska exakt 30 år sedan du var här i Kopparberg och tittade på fabriken som du köpte 1994. Hur mycket av er produktion gör ni här idag? Totalt av produktionen ungefär, det varierar lite grann faktiskt, men just nu är det rätt så mycket, kanske en 85%. När britterna köper cider, Storbritannien är den största marknaden, då är det stor chans att det är tillverkat här. Ja, absolut. Sen är det så att går vi upp här och britterna dricker väldigt mycket, då går vi upp i produktionen, men för tillfället är det ungefär 85%. Att vi är topp, ingen snack om, men vi säljer som mer cider i England än Carlsberg säljer öl. Otroligt. Och så, det var mer än Guinness eller? Ja, absolut. Hur modern är fabriken idag här? Denna, supermodern. Nu pratar jag ju liksom för mig själv, men jag tror inte det finns många, som jag vet om i alla fall, moderna och bättre ciderfabriker. Det finns inte. Största lagret var ligger i Örebro annars. Det lilla, är större än det här? Eller? Ja, mycket större, mycket större. Råvarupriserna har varit en huvudvärk för många, särskilt i den här branschen som möter konsumenten. Kommer det bli bättre? Jag tror det kommer ligga på samma nivå. Så, om det är bättre eller inte, det får man väl se i en framtid. Men jag tror att det kommer till ett litet stopp nu. Ja, det måste jag det, för att annars, annars konsumenternas plånbok hänger inte med annars. Det blir för dyrt. Så att alla måste hjälpas åt. Men det är inklusive oss själva självfallet. Hur hanterar ni det då? Ni vill höja priserna för att kompensera? Det vill vi. Men vi vill inte höja dem så att vi tappar volym. Och så vill vi höja dem så att vi får med oss våra konsumenter. Vi har ändå byggt upp det på 30 år. Vi vill ha en tilltro till konsumenterna. Det viktigaste vi har, det är våra konsumenter. Och så gör vi höjningar så att de förstår varför vi höjer. Så att då vi verkligen har belägg att vi har fått höjningar, då ger vi till konsumenterna. Då får de en bättre förståelse för det. Ni har växt väldigt snabbt, men ser marginalerna bli lite mjukare på grund av den här råvarukomponenten bland annat. Kommer det att ändras snart, tror du? Ja, det tror jag att det kommer komma tillbaka och bli lite starkare. Men vi har fortfarande en hög marginal, har vi. Vet, när vi lanserade på Systembolaget, alltså det fanns ju ingen cider på Systembolaget, så vi blev ju liksom en succé direkt. Tiodubblade ciderförsäljningen från, alltså när vi lanserades 96. Det blev en enorm succé. Och då började vi tänka så här, hur kan vi nå ut de här? Man ska komma ihåg att vi hade inga pengar, vi var utfattiga hela tiden. Så vi var tvungna att lösa det här, så kom vi på att vi åker till Spanien och Grekland. Så jag plockade med en massa sådana här påsar med burkar och åkte ner. Knackade dörr, sålde in på hotellen. Svenskarna kom dit och tyckte, fan, Kopparberg finns ju överallt. Vilken världssuccé. Men det var ju liksom bara på den hotellen. Ja. Och apropå växa snabbt också. En del tv-tittare tycker att kommunikationen med investerare kan bli bättre och tydligare. Tar du till dig av den kritiken? Självklart, och vi vet ju om det. Men det är som säger att allting får ta sin lilla tid. Trots att vi har funnits i 30 år, så är vi fortfarande ett entreprenörsdrivet företag. Vi lanserar, vi försöker sälja vår produkt så mycket vi kan. Så att vissa grejer tar lite längre tid, bland annat den frågan du hade nu. Då, men självklart ska vi bli bättre på den. Och vad ligger framför Kopparberg? Mycket, tror jag. Vi tittar på världskartan och ser vad vi inte är. Så ska vi få en nål här också i en framtid. Så att det finns mycket att göra, mycket roligt att göra.